den internationella valutafonden. Men om man ändå ska kika på vad de säger och vad de publicerar. Det är läsvärt att läsa IMF-artiklar, verkligen, för då får man reda på vad de här typen av byråkrater tänker, eller vad vissa av dem. För då säger man att det finns inga bevis för att några sådana här löneprisspiraler som min namne på Riksbanken, Martin, som han menar att det finns inga bevis för att det någonsin har hänt egentligen. I alla fall inte i modern tid. Och jag tror om det inte har hänt i modern tid, då har det aldrig hänt. Sen kan man också fundera på det här med hur ska en sån här prisspiral skapas egentligen? Och då kan man göra ett sånt tankeexperiment att man antar i början att det finns företag i en ekonomi. Och de gör prylar och säljer de här för 100 kronor styck eller en bitcoin styck eller vad det nu är. Och sen bestämmer sig de här företagen eller företaget, nu höjer vi priset till 111 kronor styck. Men om det inte finns mer pengar i ekonomin som kan köpa alla de här nu dyrare prylarna, då kommer ju färre prylar säljas. Det kommer säljas 10% färre prylar rimligtvis om det inte finns fler pengar i ekonomin. Det beror Pengarna på räcker ju hur inte till för att köpa efterfrågekurvan ser allihopa. ut, är det inte så? Eller Vad sa du? det beror väl på hur efterfrågekurvan ser ut. Ja, absolut. Men det kommer köpas, inte bara det, men liksom, om det fanns tillräckligt med pengar i ekonomin för att köpa 100 stycken enheter för 100 kronor styck och så höjer man priset till 111 kronor, då kan man ju rimligtvis inte köpa lika många enheter. Var ska pengarna komma ifrån? Och om man inte kan köpa lika många enheter, då kommer ju företaget inte producera lika många och då kommer företaget göra sig av med personal. Så jag är inte säker på att den här löneprisspiralen ens håller utifrån ett sånt där rudimentärt ekonomiskt tänk. Om man inte utgår från att det skapas massa pengar hela tiden. Vilket det förstås görs av banksystemet först och främst. Men också av centralbankerna. Men mest banksystemet. Just det. Så om man bara kan tukta banksystemet och inte skapa så mycket pengar. Så faller ju hela den här löneprisspiralsdiskussionen platt. Ja. Skulle jag tycka. Jag har alltid fått en känsla av när Riksbanken ska förklara sitt 2-procentsmål. Alltså att det är som en efterhandskonstruktion. Att så här, vi har kommit fram till en slutsats och nu måste vi hitta orsaker till den slutsatsen. Jag tycker det känns ganska tydligt. Eller jag får den känslan. På samma sätt som man kan få Ja, det men andra gånger av andra typer av intellektuella funderingar eller sådär. Så är det som, ja, det är lite som... Som Systembolaget som gör reklam, lägger reklam på att det här är varför vi behövs. Och så vidare och så vidare. Ja, det är helt orimligt att en statlig myndighet eller statligt bolag ska ägna sig åt så mycket reklam som statliga bolag gör. Men det är samma sak med Riksbanken. Att de håller på att utveckla nya slogans för sig själva, liksom. Jag förstår inte. Är det rimligt? Någon gång för några år sedan så hade man hittat på en ny slogan för en säker svensk ekonomi eller något sånt där. Det fanns de på handlargolven som tyckte att det var lite lustigt med tanke på hur många finansiella bubblor och krascher hit och dit som man hejar på. Och hur illa man är ute. Och att man är ute och cyklar vid varje större ekonomisk förändring. 2007, 2008, man höjde räntan in i kaklet. Och nu har man misslyckats med den här största inflationsuppgången i modern tid. Helt tagen på sängen. För en säker svensk ekonomi. Jag tror inte det. Men sen kan man säga att det här 2%-målet, det är taget egentligen ur luften. Det är en slump att det blev 2%. Man skulle hitta någon siffra att sikta på. Ungefär. Någon som var ganska låg och så blev det 2%. Och sen råkade man komma dit och nu har det blivit en dogm. Nu ska alla ha 2%. Ja, men är det Jag något tror. land som sticker ut där? Typ Libyen kanske? Nej, De alla har stack ut. samma ungefär. Det är liksom två eller mellan två och mellan, vad ska man säga? ECB har ju haft under 2. Federal Reserve har 2%. Något land har 2,5% eller 2 till 3%. Men Och så hur är det som med vindarna Ryssland och blåser Indien nu. då? De som, det är Ryssland och Kina som försöker, eller Ryssland i alla fall, som har tagit ganska stort steg bort från västvärlden. De har ju en möjlighet Ja. att inte ha samma grupptänk på det sättet då. Inte för att de behöver ha rätt då, men... Utvecklingsländerna har andra förutsättningar, skulle jag säga. Det hänger ihop med vad de är på sin välståndskurva. Ja, helt enkelt. Alltså, ett utvecklingsland har
en högre benägenhet att generera mer inflation på grund av Balassa Samuelsson villkoret etc. Men det kan vi återkomma till någon annan gång. Men västerlandet har i princip konvergerat till 2%, men det har blivit så mest av en slump. Man vill ha en låg siffra som inte var noll. För hade man lagt sig på noll så kunde det råkat bli deflation på grund av alla mätproblem man har med KPI. Men det är mer en spårbundenhet utifrån de länderna som var först ut med inflationsmål. Jag tror det var Nya Zeeland som var först ut och de hamnade på 2%. Då hamnade alla andra också på 2%. När var det? Men någon gång på tidigt 90-tal. 90-tal så börjar man med inflationsmål. Ja, Och idag Sverige är det började väl självklart. officiellt sett 1997, men de facto redan 1995. Innan dess hade vi fast växelkurspolitik. Så allt det här går ju också i vågor, vad som är trendigt på något sätt bland ekonomer, vad som är bäst. Det är så här, Thomas Kuhns paradigmskift. Jag tycker det är dags för nya paradigmskift om man tittar framåt 10-20 år. Men för att avsluta det här med inflationsmål, jag tycker mig se både byråkrater, planeringsbyråkrater och människor i marknaden, i synnerhet då i USA, som tycker att nu kommande år så är det ett gyllene tillfälle att höja inflationsmålen. Och då kanske till ett sånt där, en teoretisk konstruktion man har räknat fram från akademikerhåll att 3,5% kanske vore bättre. Så dit kommer vi nog vara på väg. Och om det visar sig nu att alla sådana här tendenser med avglobalisering, omruttade försörjningskedjor, extremt tryck på vissa råvaror för att ägna sig åt olika sådana här gröna nya givar som det heter. Effekterna från ESG, allt det där är ju inflationärt. Och om det fortsätter vara så att man tar massa inflationära beslut på andra politikområden, då är det egentligen orimligt, tror jag, att Riksbanken ska hålla på och sikta på 2%. Vad menar du med inflationärt? Alltså ett KPI-inflationärt eller ett penningmängdsinflationärt? KPI-inflationärt. Alltså, vi har pratat lite om penningmängd och Österrike och sånt där, men man ska ha med sig också att prisnivån i ett samhälle ökar ju om man skjuter utbudssidan i sank. Och då kan man ju bara tänka sig att om du Kan ta i all pristaket enkelhet. på gas som EU just har precis Ja, beslutat om. precis. Om man sjösätter en massa Greta Thunberg-politik, ESG-politik påhejat av BlackRock, man skrämmer bort bankerna från att finansiera fossilfritt. Man deklarerar högljutt att nu ska hela världen bli net zero eller motsvarande och det ska gå fort som attan. Det är klart som korvspad att bolag som ägnar sig åt sån här brun energi, fossil energi, att de inte kommer vilja investera lika mycket. Ungefär. Och då kapar man ju, eller minskar man ju allt annat lika utbudet, eller i alla fall ökar inte utbudet av energi. Och då ska ju priserna på energi upp och då får ju det följdeffekter på nästan allt annat i samhället. Utifrån Uber-mopedisternas kostnad för att driva sina moppar till insatsvarorna i plaster eller tillverkningen av aluminium som är extremt energitung och så vidare och så vidare. Man kan inte som österrikarna göra bara prata om efterfrågan på grund av penningmängden tycker jag. Utan man måste också fundera på utbudet. Just det. Nu kanske det är en halvgubbe från min sida, men om man hela tiden stryper utbudet på allt till höger och till vänster, det är klart att priserna kommer öka och Men hur är det välståndet med, så kommer du menar minska. att regleringar och då alltså skatter och då också regleringar är inflationärt? KPI inflationärt? Ja, för det sänker välståndet utifrån så som man vanligtvis mäter det. Sen kan ju det ha andra effekter. Tycker man att det är viktigt att Nederländerna släpper ut mindre kvävgas eller förorenar sin natur mindre, ja, då får man väl ta det att mängder av bönder ska bli av med jobben och att världsmarknadspriserna på mat ska stiga, vilket riskerar att leda till på sikt hungersnöd och så vidare. Men det är ju för naturens bästa. Men tror du nu då, i och med att det är lite tuffare ekonomisk tid nu än vad det var för låt säga 3 år sedan. Det här med att verkligheten kommer lite närmare och närmare. Man kan inte ta lika mycket fel beslut när det inte är lika mycket
pengar i omlopp eller när det går lika bra längre. Det måste ge en någorlunda positiv effekt. Du har inte råd att hålla på med. Företagen har egentligen inte råd att hålla på med så mycket ESG som man kanske har gjort sista tiden. Jag tror det finns en möjlighet att... Svårt att säga. Det beror ju på lite hur de globala narrativen, de globala berättelserna utvecklas. Det är klart att det är inte lika kul att rädda moder jord och se till att det blir bara 1,5 grads uppvärmning istället för 1,52 grads uppvärmning på 10 års sikt eller vad man nu pratar om. Det är inte lika kul om man själv sitter och huttrar i sin stuga någonstans eller inte har råd att köpa samma mat som förut. Så då kanske det finns en möjlighet för att människorna kommer vilja rösta annorlunda. Men sen är det en helt annan fråga. Det tar ju lång tid från det så att människornas vilja att rösta får påverkan på valet. På val. Det kan ju ta 4 eller 5 år. Och även om det får påverkan på val så behöver det ju inte ge någon slags påverkan på faktiskt politiskt agerande. Nej. Jag menar EU härom dagen vid toppmöten COP26 eller COP27, så här klimattoppmöten, de ville ju accelerera planerna för att bli klimatneutrala eller hur man uttrycker det, net zero till 2025 istället för 2030. Det var någonting man skulle accelerera, vilket är precis på tvärs med vad man kan tänka sig att olika populistiska rörelser skulle vilja just nu. Så vi får väl se. Men jag tänker delvis har man inte råd att sitta som café och fika älskande woke person på ett teknikföretag och göra ingenting. Jag tänkte att det som hänt i Twitter är väl lite en konsekvens av det, att man har inte råd längre. Än så länge så syns ju inte det där någonstans utanför Twitter som Elon Musk gör. Det syns, det är begränsat i alla fall de här avskeden i teknikbranschen. Men här finns det ju de som misstänker att Elon Musks agerande, det innevarande årets eller månadens Hitler, att hans agerande kanske kommer inspirera andra bolag i tekniksfären och leda till rejält med cost cutting. Det har ju varit en del uppsägningar. Jag menar Facebook som har, jag vet inte om det har skett, men de har i alla fall aviserat 11 000 som de ska kicka. Men ni vet ju om det är moderna vänsterister som sitter där. Eller nej, men Facebook är ju också en mycket större organisation som har mycket andra problem än vad Twitter har haft. Just Facebook ligger ju någon slags i krig med Apple som beskär deras annonsintäkter på olika fiffiga sätt och vis. Så det är titanernas kamp där som också påverkar. Men just att Twitter funkar lika bra nu, från mitt perspektiv i alla fall, kan jag avslöja mer om mig än om Twitter, men funkar minst lika bra nu som för en eller två månader sedan. Vad hade de alla anställda till? Så det finns nog mycket rödkött i Silicon Valley. Säkert, säkert. Det tror jag. Säkert. Apropå inflationen i Sverige. Ja, men det finns så mycket spännande ämnen och men alltså det är klart att tittar man på regeringar här och där, även så i Sverige, så verkar det ju som att man försöker lugna ner sig vad gäller den här energipolitiken till exempel. Det verkar som att det finns ett försök att försöka föra en mer sund och mindre obalanserad energipolitik i Sverige. Just det här att man kanske ska ha stabila energikällor istället för volatila, och att man också pratar om att bygga mer kärnkraft och så vidare. Det är klart att utan en energikris skulle den här skulle man ju inte liksom behöva tänka om. I 40 års tid har man vanskött svensk energiförsörjning. Och konsekvenserna kommer nu. Nu kanske man ska göra något klokt. Och konsekvenserna kommer nu. Ja. Det är väl lite samma sak som där områder delade meningar, men vanskött svensk försvarspolitik också. Och nu blir man tagna på sängen. Jo, men det där gäller ju det mesta. Utbildning, försvar, beredskapsreserver. Det finns liksom inget politikområde man inte har vanskött. Nej. Eller?
Jag vet inte, jag kanske, nu låter jag lite som en gnällgubbe på min kammare, men det är jag också. Ja, men gnällgubbar kan ha rätt.